och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Jajamän. Och min kanal. Och Jinx kanal. Jajamän, för jag står och tittar på den nu så folk ser dig. De ser dig att du står, din rumpa ser dem. Välkommen till ett nytt avsnitt av Rainbow Lucky Block. Oh yeah, det här. Den beryktade Rage-kartan. Det här är Rage-kartan nummer ett. Ja, det är det fan. Den här spelade vi förra veckan, eller förra veckan, bara några dagar sedan spelade jag den här. Och jag sitter här med en annan solovårdare-skjorta idag. Den är blå. Det är samma sorts skjorta fast den är blå. Folk vet väl lagar och regler gällande den här kartan vid det här laget. Ja, det tror jag va. Försten till mål vinner. Vi får sätta checkpoint manuellt vid, eller spawnpoint manuellt vid varje sån här rundring. Vi får gå in i game mode 1, game mode 2, difficulty, eller game mode 0, game mode 1, difficulty 0, difficulty 1 och så. Och vi får toggla vädret och vi får ta bort mobsen. Precis. Hade vi inte kunnat göra de sakerna så hade en sån här karta tagit en timme att göra. Ja. Och spela. Så är det med det gott folk. Så det är bara ut och köra. Ska slå dig på rumpen. Så. Buttpunch. Hej gott folk. Yeah. Glöm inte att lämna en fet tumme upp för Basingas starkare muggkaffe här. Nej, jag dricker ofta. Ja. Det här är en jävligt trevlig serie faktiskt. Ja. The Big Bang Theory. Ska vi köra? Ja, vi måste kunna kista med. Vi har ju de där. Just det, de klassiska de sakerna. Så. Är du redo? Nej, jag är så taggad så det är blöd om tanden. 3, 2, 1, go! Nu fick du dina bit! Du fick dina bit! Nej, och så fick du! Du bara sprang vidare! Jag vill ju bara springa vidare! Nej! Nej, jag fick inte starta. Jag satte inte någon checkpoint. Satt du ingen checkpoint? Jag tippar mig upp till dig. Ja, gör det. Jag satte inte någon checkpoint där uppe. Ja, då får du göra det då. Förbannat också. Nu ser jag inte dig. Ja, jag spassar i dig. Ah. Tycker du om? Ja. Ah. Sätter en checkpoint där uppe. spawn point. Så ja. Tackar. Nu står du här och sörjer för. Nej, jag väntar på dig. Jag var lite. Fuck sake, spring. Stå. Sound when the bass kicks in. Vad står du här och sörjer för? Oj! Oj! Det går fan. Men den här fågeln låter ju som ett åbäke. Åbäke. Hopp. Vad är det? Ingenting. Vad är det du? Ingenting. Jag säger ingenting. What is jag säger this? Någonting. Nej! Och just det, nu är det bara jag. Nej. Det har gått sönder här ju. Varför? Det har gått sönder här ju. Nej! Jo då. Jag fick ett drakägg. Drakägg fick jag, Jinx. Drakägg? Drakägg. Så ja! Oj. Jag kommer. Tjockisen! Jinx, vad fan gör du? Ingenting. Fucking kaos är du här. Det är ju kaos, Jinx. Hur fan ska jag göra detta nu då? Det är kaos. Nej, ramla ner då ditt time set. Bam. Day. Bam. Herregud, kaos. Nej, men gud, vad är det? Var det du som spånade fram tjockisen där? Nej, aldrig sånt. Ja, men du, vad fan är alltså det här? Ja, men vad? Jag får klicka. Ja, men de här rainbow graviditetsblocken, jag blir ju tokig. Jag blir så deprimerad. Oj, du har en. Jag är död. Du har en sån här wishing well som du ska öppna där. Du har en wishing well du ska öppna där. Käft. Oh shit, pomfrit. Oh, nu är det snart en ny checkpoint. Spawn point, men jag. Bam. Ah, ja! Så sätt den är fel! Annars stopp! Stabilt. Har jag fått allting nu? Ja, jag har tagit allting. Så, där är tjockisen. Trucker boy. Nu ska jag inte glömma att sätta checkpoint. Spawn point, checkpoint. Så. Det här var en häst. Det är en häst. Ska Whippy Dip gå och vinna den här racet också? Nej. Du kommer dö innan du kommer dö. Det kommer han, ja.
Det tror inte jag. Jo, det tror jag. Jag tror att jag kommer köra hela det här racet hela vägen till mål. Nej, det är TNT, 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 Tycker de? Mm. Och vad är det här? Lackade! Nej! En jäkla kakadua som är i spår med. Det värsta med den här graviditetsblocken är ju att... graviditetsblocken är ju att... Åh, diamant! Är ju att... är ju att när man väl slår någonting... Åh, det här är en creeper där. När man väl slår på någonting och ska ta sakerna... Ja. Då försvinner de ju... Oh, nej! Kom här. Oh, jag är inne i bedrocken. Kom här. Oh. Kom här. Nej. Kom ut här. Mm. Die! Ja då! Det gjorde... Ah, vad hände där? What the fuck hände där? Jag avskyr... Höjda. De här... äckliga graviditetsblocken. I gravity blocks. Oh, här var det diamanter. De tar vi. Tackar, tackar. Hur fan ska jag göra här då? För att komma ner där. Oh. Hopp! Så ja! Så tack. Ja. Finally! Nej, men inte igen! Rage quit. Kill! Nej! Jo! Åh, ge mig bara bra saker nu då! Bra saker! Nej. Åh, jo, det fick jag faktiskt. Jag fick alltså, bara bra saker. Jag kommer inte över här borta. Men... Jag kommer inte komma över här. Jag vill bara slänga allt... Ska vi sätta på mig de här sakerna jag har fått? Ohohoho! Den tar vi. Så fick jag något mer roligt här eller? Så, över. Vi kommer ut här nu. Nej! Det är en stor Bob här! Bob, flytta på dig! Eller ja. Stor Bob där nere. Stor Giant. Ja. Oh, Lucky Villager! Jag är över och... Nope. Vad händer nu? Du teleporterar dig! Ja, men jag teleporterar mig ner ju! Varför gjorde du det? Varför gjorde du det, Jinx? Jag gjorde inte någonting sånt. Mm. Vart är du ens? Du är ju skit. Jag är i spawn. Varför gör du spawn? Kom hit nu då. Kom hit nu. Mm. Jag hjälper dig över för att jag är så jävla gemytlig människa. Jag är så gemytlig. Så, sätt i... jävla sätt din spawnpoint där nu, din gris! Så. Ja, men jag har ju grejer... Jaha. Jaha! Du hade nästan kommit dit. Ah! Vad händer? Ja, fucking Janta Manta slår mig här. Är det en sån där borta? Den är asstor är den. Jag puttar ut mig! Äckliga... Så här yes! Där får man. För att man hjälper till. Ja. Oh. Dö, äckel mantis. Åh, du din. Hör du på det här fanskapet här eller? Ner! Här då, nu sticker jag från dig. Åh, oh, finally. Kan jag bara få komma över här nu då? Nu ska jag inte stanna och vänta på dig ännu mer. Nej, det behöver inte jag. Jag är bakom dig. Här är jag. Åh, oh, hopp. Åh! Oh, jag blir nervig av den där plattformen. Nej! Ja, ja. Precis! Jaha, okej, okay, du dog. Här upp! Hallå! Jag blir nervig av de där plattformarna. Ja, det blir jag med. Så, nu ska vi se. Nu är vi nästan nära... Du har en mining well här, va? Va? Har jag det? Nej. Ja, men vad fan! Jag bara skojar! Åh! Oh! Vad är det här nu? Nej! En till! Nej, men vad är det här? Magma Cube. Allt jävla bös på samma gång! Du kommer se när du kommer dit. Jag fick sådana här pyramider med Lucky Blocks i. Ja. Tre stycken sådana i varandra. Oj då. Jag fick en sån öppnat Lucky Block. Fick en sån öppnat Lucky Block. Fick en sån... Vad gör du nu? Jag får inte te det här ju. Vad gör du, Jinx? Så, nej! Här upp! Vad fan ska jag ta med vägen? Jag avskyr den här. Varför spelar vi den här kartan? Jag vet inte.
Det är för att den är kaos och det ska vara tydligen vara roligt. Åh! Oh! Åh, oh, nu fick jag någonting här. Tack. Inget den tar taka vi. Nu, eller? Den tar jag också. Tack, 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 tack. Åh, oh, du, tack, ditt patraskbob! Din... Varför? Vad fan ska jag? Hopp. Nej, Bob, Bob! Dö! Dö! Ner med dig, skittrask! Så. Där var det. Tål jag! Så, har jag tagit allting här nu? Nej. Oh, här är en liten båge! Nu ska du smaka på båge, Jinx! Ja, gillar du, va? Tycker du om? Jag tror att jag har tagit allting. Ja, men nu har jag tagit allting här. Den där hade jag tagit. Feeling fel håll. Jag blir så jävla trött, alltså. Jag blir så trött. Sprang jag ju fel håll. Det gjorde du, ja. Ja, det gjorde jag. Fuck, det gjorde jag också, tror jag. Nej, det gjorde jag inte. Jag sprang rätt håll. Åh, Gud hjälper mig. Nej, och så har du... Är det du som har dratt ut hit, Bob, eller? Ja, jag vet. Vadå, jag... Nu så här. Har du en sån jävel? Jag blir så jävla trött. Jag blir så jävla trött. Jag med. Jag kommer aldrig komma alltså, över dig. Jag får TP mig upp här. Jag får bara köra en kill. Jag kommer aldrig. Jag tänkte ju inte på att jag hade de här förbannade jävla pärlorna. Jag har ju såna här pärlor jag kan kasta. Oh. Nu dog du. Dyker vi om. Så, nej, jag är inte döden. Äntligen, jag wastade 5 pärlor för att när man står på de här gravity-blocken och ska kasta saker eller skjuta saker, då kommer de helt snett. Jag såg. Nej! Men vad är det här? Vad är det här? Vad har jag? Fuck. Time set day. Så, hello Bob. Kill. Bob, din lille Bob. Jag blir så arg, Argast. Men argast är då även. Arga hallonen. Är det du som har spårat fram stor Bob här eller? Nej. Jo, det är det. Snälla, inte få massa skit här nu då. Nej, men vad skojar du med min döda? Ställ inte där. Jag var ju så nära spawnpointen. Ja, jag med. Jag var strax bakom dig, din gamla affeltruck. Det kan du. Var ju nej, det är rätt håll. Ja, det trodde du va? Vart du lite confused. Ja, han är där. Du kan få ta hand om han. Nej, jag puttade ner han. Fan också. Du skulle ju få han. Du skulle ju få tag på han. Du skulle få känna på men lite bobob. Men hur kom du dit bort nu då? Renderpearl. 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 Oh yeah. Oh. Nej, börja nu inte. Är det massor med hål och sånt skit här nu? Åh, sweet. Ge mig spawn point. Spawn point. Bam! Ja. Nej! Och så är jag så jävla seg också. Så jävla seg med att sätta ut den här skiten. Ja, jag har ingen spawn point. Eller satt du inte ut spawn point? Jo, men jag har ingen end pearl. Jaha, okej. Okay. Början från början. Jag är strax bakom dig, Inks. Nej, nu är det en häxa här. Nej, du förstörde hela min! Nej, jag kan gå på ett ställe. Nice. Men vadå? For days. Vad fan? Nej! Hur fan ska jag kunna komma åt det här? Aha, så. Oh, hopp. Yeah, hur fan ska jag ta mig vidare här nu då? Det vet inte du. Nej, det här är ju helt omöjligt. Den där vill jag ha. Den där vill jag ha. Nej, Jinx! Varför är alla häxor här? Jag vet inte. Nej, det är massvis med häxor här. Dö! Borta! Dö! Nej, det var bara en. Okej, okay, nice. Det var bara en. Nej, men äckliga spindel! Så? Nej, jag kan inte slå spindeln. Mycket märkligt. Varför inte det? Nej! Nu dör jag. Här då. Jävla tur att jag har... Mjölk. Vilken jäkla tur att jag har den här på mig. Så. Du dugg av en spindel. Ja. Du dugg av en spindel. Jag sätter på dag. Jag ser ingenting. Du sätter på dag. Jinx. Time set.
Fan! Du har ju spårat fram med miljarder mobs här ju. Ja, nu satte jag dag för att köra difficulty 0 då. Åh, herregud. Typ nu. Nej! Ska vi vänta lite? Nej! Nej, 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 nej! Åh, jag ville att du skulle dö där. Det ville du va? Ja, det ville jag faktiskt att du skulle göra. Ja, inte för att taska så, no hate, men... Åh, fick du massa lucky blocks, lucky blocks, lucky blocks, fick du massa... Oh! Ja, oh, yeah. Hello! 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 Du, oh, du, ja. Aha, jag var ingenting. Det var ingenting. Åh, oh, så. Fan, är du bredvid mig här, äckelpotta? Vad fan händer nu då? Vänta lite. Alltså... Ibland... Du har en... Oj. Du har en wishing well här. Käft. Varför? Varför gör du på... Varför gör du på detta viset? Jag har använt samma pickaxe här nu över hela banan igenom. Ska du gå dö här nu eller? Nej. Så gå och vinna här nu. Ska du ja. Det är det som är, det är det som är tanken. Du, vad fan? Alltså ibland... Ja, men vad fan? Vad är det där? Nej! Ramlade du ner? Nej, men... Här var den enderpölan innan. Jajamän. Hejdå! Så här gör man jinx. Du gör fel. Jaha, du gör också så. Okej. Okay. Nice. Du gör fel. Och... Sköp! Jag träffade med pölan! Jag brukar hitta de jävla små hålen. Ja, de små hålen är de bästa hålen. Du menar i backen? Mm. Och... Hopp! Tror vi klarar vi det här? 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 Bam! Oh! Är ju så bra. Nej. Ska, är de där mina, tror Nej. Ja, det är de. Så. Du har inte ens kommit hit än. Den är din. Den är min. Okej. Okay. Nej. Så. La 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 la. Asen! Oh, jag fick ett litet svärd den här. Svärd kan jag öppna den. Äpplen. Så. Vad fan har hänt här? Du har ju blivit av med en lucky block här för att du har öppnat en wishing well under. Nice. Den här wishing wellen funkar. Bob! Du måste göra någonting med. Bob! Bob! Funkar inte att göra någonting med? Ja, jag lyckades. Jag kommer Bob till dig. Nej, jag missade. Nej, vad fan gick det äckelpotta? Vad fan gör du här? Har du fuskat hit nu? Nej. Har du fuskat hit? Nej! Men kan du ju bara göra? Förbannat också. Ja, jag sprängdes också. Ingen fara på taket. Ingen fara på taket. Nej, jag ska ju kasta pärla för fan! Ja, men det var ett hål! Ja, men... Nej, Jinx! Jag har fastnat! Har du fastnat? Jag fastnar i en... Förbannat också. Jag fastnade i en vägg. Gjorde du, ja. Jajamän, det var inte trevligt. Trevligt. Nej. Oh, Schabla! Hallå! Kom i sig. Easy. Oh, vilket lag det var det. Ja då. Tycker de? Ja, hur ska vi göra här då, Whitbit? Hade du tänkt? Jag vet inte, du får göra precis hur du vill. Ja, men. Fuck. Hej. Head up! Ingen stress nu på slutspurten, Jinx. Nej. Åh nej, det var massa Ender Pearls som försvann där. Är du målen? Nej. Ni ser att det inte är något illa. Är du målen? Bob, dö. Så. Kom igen nu då. Och dö nu då, Whippet. Ja! Bam! Bam! Fet tumme upp för Rainbow Wins!
Och då använde jag inte ens alla taskar jag kunde. Alla taskmörtar. Vad fan är jag? Tre taskmörts grejer jag kunde använda liksom. Oh shit. Ah! Äckelmantis. Ja, jag hatar dem. Äckelmantis. Avskyr dem. Game. Game mode. Oh, tack för den, Bob. Bob fyrkant. Nu ska vi se så att jag inte har missat någonting. Runt. Hjulen på bussen, de går runt. Nej, gör de inte här då. Nej, okej. Här går de inte runt alls. Här är ingen som har missat någonting. Du har missat alla dina block. Du har 2, 4, 6, 8, 10, 12 block kvar. Nej. Jo, det har du faktiskt. Ja. Här har vi inte missat någonting. Inte, så den här banan, när vi är klara med den här banan, den ser ut som påse kaos alltså. Ja. En påse kaos. Det är som en godispåse på man plockat själv. Lös godis. Jo. Lös godis. Passen var gott, det var. Ja, det hade varit rätt gott faktiskt. Ja. Var det ingenting här i? Nej, är du Jinx? Det ser ut som att jag vann en legit vinst den här gången också. Ja. Oh. Legititeten flödar. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp! Kommentera, prenumerera, kika in Jinx kanal. Länk finns i beskrivningen. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt. Hej då Jinx! Hej då!